ytterligare en av våra VM-hjältar från 94 har bestämt sig för att sluta med fotboll på toppnivå. 17 år gammal lämnade Claes Ingesson ödeshög för IFK Göteborg. 7 proffsklubbar i 5 olika länder senare så är äventyret över. Det är inget normalt liv man lever när man spelar på elitnivå ute i Europa. Det är ju ett konstlat liv. Allting snurrar kring bollen och går det bra då är allting bra. Går det dåligt då är det inte mycket som funkar. Så nu ska jag försöka få i ordning på ja, livet som vi ska ha som familj. Då, så det är det som är det viktigaste. Har du hunnit fatta vad du har bestämt egentligen? Ja, nu, när man står så här, så förstår man ju att det är slut nu. Jag har hållit på i 15 år tror jag. Så att det känns lite lustigt. Hela livet har ju varit fotboll och ja, bara fotboll i stort sett. Skogshuggarens proffskarriär började i belgiska Mechelen. Och Ingesson visade sig direkt vara av det rätta virket för de ännu större ligorna. Via Holland och England hamnade Klabbe i Italien. Ett fotbollstokigt land som även fattade tycke för den reslige grovjobbaren. Och det var i Italien som Ingesson, utlånad från Marseille, nu avslutade sin proffsresa i Europa med att hjälpa Lecce kvar i Serie A. Nu bryter han kontraktet med Marseille, men inte för att lägga av, utan för att förstärka moderklubben Ödeshögs IK. Ja, det blir det väl. Någon gång blir det. Det blir så. Du spelar här nästa säsong. Det kan det nog mycket väl. Det kan nog kanske... Ja, det blir något sånt, tror jag. Måste hålla igång. Och då är Division 5 lagom? Ja, det är det väl. Jag tror det är träning på tisdag och torsdag, så att det passar in ganska bra. Ingesson är den senaste i raden av bronshjältar från 94 som trappar ner. Då i straffdramat mot Rumänien gjorde han sitt viktigaste mål i karriären. Men det snyggaste... Det var inte lätt. Jag vet inte om jag har gjort så. Jag har gjort ett snyggt mål här nere. Jag har gjort en bicykleta i krysset här nere en gång. Så att det är det snyggaste.